Giuseppe Scaiola, född 1951, ställer just nu ut på galleri Mats Bergman i Karlstad. Han är verksam i Ligurien i nordvästra Italien. Och ända sedan han var liten så har han målat och uppmuntrades att fortsätta av sin far. Han har flera gånger tidigare ställt ut hos Mats Bergman och han jobbar i tekniken akryl. Berätta lite grann om dina bilder här på galleri Mats Bergman. Puoi dire qualcosa dai tuoi quadri qua da Mats Bergman? I miei quadri sono un po' la trasposizione di due elementi, come ho detto già ad alcuni giornalisti che sono venuti e che hanno scritto, tra il razionale e l'irrazionale. Vuoi aspettare di tradurre? Han säger att hans arbete här är mellan det som är rationellt och inte rationellt. Och det hade han sagt i intervjun då, som de har gjort här innan och som har kommit in i tidningen. Vad får du inspiration ifrån? Da dove viene la tua ispirazione? L'ispirazione viene, non possiamo chiamarla nemmeno ispirazione, è la trasposizione di quello che tu sei. E i quadri che vi si vedono in questa mostra, c'è una parte geometrica che è la parte razionale e una parte irrazionale che è la parte pittorica che io eseguo con le mani. Han säger det att hans arbete kan man dela upp i två olika meningar. Det är det rationella då, som vi ser de geografiska figurerna. Och sen det irrationella som han då gör med sina färger, svepande färger. Och så använder han sig mycket av sina händer när han målar, inte bara pensel. Vad får du för respons på dina bilder från publiken? Cosa senti che il pubblico pensa dai tuoi quadri? Io questo non so, piacciono, però non so se loro vogliono dare delle altre interpretazioni, perché questi quadri, come anche i precedenti, sono sempre il risultato di quello che io sono, del mio comportamento, della mia istruzione e basta. Han märker att de tycker om dem, för de är ju det rörelse, det energi i dem, och han hoppas att de förstår honom, att han vill få fram den här glädjen i naturen som rör sig och så vidare. Färgerna är naturen och de svarta rationella bilderna är mer mekaniska, eller? Ja, det svarta, det är mer mekaniskt då. Det är più meccanico quel nero. E la natura è quello che sono i colori. Esatto, la parte razionale, la parte legata a quello che è il mio conoscere dell'arte, il mio studio è la parte razionale. Poi c'è dentro questa parte che è quella dove tu sei nato, da dove vieni, che è proprio la terra e la natura, e che io trasporto sui quadri con questi due, con questi gesti manuali, che sono un modo anche per
Scusami, un po' tanto. Nu greps han av den här glädjen och berättade om sina tavlor. Men det här rationella då, som du sa, det är de här svarta de här tecknen han gör med pensel. Och sen kommer hans uppväxt i naturen, kommer fram. Och då, jag har ju sett honom måla. Han målar ju med, som jag sa, händerna. Och han målar snabbt. Och det är en väldig energi och livsglädje. Precis som det är i naturen. Va? Den bara växer och växer och växer. Ingen kan stanna den. Och man kan inte stanna honom med den. Som du märkte. Hur trivs du här i Sverige? Come stai in Svezia? Benissimo. Le svedesi sono bellissime. Du har samma... Han mår jättebra och han tycker att de svenska tjejerna är jättefina. Och du, det är inte första gången på hos Mats Bergman? Non è la prima volta, Mats Bergman. Poco. Io non ricordo, forse più di 20 anni che collaboro con Mats Bergman, sia su Stoccolma che su Kostad, con una bellissima mostra all'Idingo Kostal di Stoccolma 10 anni fa. Ja, det är väl nästan 20 år han har samarbetat med honom, säger han. Och i Stockholm flera gånger på olika gallerier, och det är andra gången i Karlstad. Han tycker jättemycket om Karlstad, det är en underbar stad. Och vad är det för teknik, akryl, som du jobbar med? Che tecnica usi tu? Acrilico su tela. È la tecnica migliore per me, perché il colore asciuga subito e io posso sovrapporre un'altra pittura sopra, un altro passaggio di colore, che è molto importante. Han säger att han använder sig av akrylfärger på väv, på duk, säger man på svenska. Och akryl är väldigt viktigt för honom, för att torka väldigt snabbt, det gör ju inte olja. Och då kan han nästan snabbt komma på med en ny nyans av de här färgerna, för att då har han liksom den energin han vill få in i duken.